Hej allihopa, äntligen skolavslutningsdag. Jag skulle så gärna vilja ge alla den här fina blomman, men istället så tänker jag att jag ger er sommarspelet 2020. Det finns en spelplan för Alsike och en för Knivsta. Ni går runt på olika ställen och löser massa olika utmaningar. Sedan blir det grill ikväll, både vid spontanidrottsplatsen bakom Adolfsbergsskolan i Alsike och vid Särstabalet. Vi ser till att hålla avstånd och är försiktiga, så hoppas jag att vi ses. Spelplanen hittar ni i appen eller på Bibblan eller vid Särstastugan. Lycka till! Hej!